Vi har länge velat ge oss ut i vildmarken och i den här videon kommer vi ta oss hela vägen till Florida för att övernatta långt ute i Everglades. Tillsammans med den enda personen som bor i vildmarken. Vi kommer också ge oss ut mitt i natten för att jaga pytonormar, åka airboat och leta alligatorer och djuphavsfiska för första gången. Men äventyret började med ett samtal från Celsius som undrade om vi ville hälsa på deras kontor i Florida. Hallå? Här blir man överraskad. Varför ringer du mig under min semester? Vi ska till Florida. Florida? Det är Celsius som har skickat dit oss. Nej, sant. När sticker vi? Nästa vecka. Det går inte för mig. Jag ska iväg nu precis. Nej. Ja, jag kan. Så jag och Kulan packade väskorna och stack till flygplatsen. Jag tänkte först rådogga den här flighten, men jag såg att de hade minionerna i utbudet. Kolla den här. Det är Miami ju. Det är Miami ju. Riktig Miami-känsla nu. Jävlar. Palmerna, människorna, varandra. Sällskapet. Sällskapet, Jonas. Det är fint att få uppleva det här med dig. Ja, men detsamma. Där framme har vi en biluthyrare. Nu har vi varit ute och gått här helt ensamma för att det är inte en människa på gatorna. Så att bilen är ett måste. Do you have like a cab version or something? That I got you. Yeah, exactly. So Där har vi kärran. En vit Mustang. Riktigt monster det här. Kan du ta en bild bara till Insta eller? Oj. Det var inget bra. Du ser för snabb ut. Ser jag för snabb ut? Jag tror det. Ja, det här är inte min starka sida känns som det. Hur fan får jag ner taket? Här. Ja, där ja. Ja, man måste dra i handtaget ja. Där ja. Uff. Välkommen solen. Nu är vi redo att sticka vidare. Oj. Uff, jävlar. Man känner att det är ett odjur i motorn. Nu kan jag gasa på lite här. Jävlar, det är bra tryck i den här kistan alltså. Brålåk alltså. nej. Jo, man ska skynda dig. Fan vad nice. Det kan ju vara en jävla Humpa-Lumpa-bil som man har fixat. Det är så jävligt lite väck ut alltså. Och kolla Jonas där alltså. Jävlar. Jag har hämtat ut ett gammalt monster. Kul att se dig brorsan. Välkommen, hoppa in. Ända the free. Måste starta dagen med någon schysst Celsius. Ja, de har ju ett annat sortiment här i USA, om jag fattar det rätt. Ja, det är inte exakt som vi har i Sverige. Nej. Så att, det kanske finns några andra smaker som vi aldrig har testat förut. Ja. Man märker ju att Celsius äger Florida, för de har ju med en Celsius-truck. Snygg. Det är kärnan av Celsius. Det är fint att se att det var här det byggdes upp. Fantasy Bar, den har vi inte i Sverige. Mandarin marshmallow. Det är ju fan inte. Wow. Vadå, det är lite som att fånga Pokémon. Man vill ju bara catch them all. Det är Celsius-kylen då, Kulan. Här har vi den. Jäklar. Wow, det finns asmycket. Wow, de här burkarna känner man inte igen. Nej, vadå? Jag vill ta med mig hur många som helst. Ja, vad är det här? Astrovibe. Astrovibe. Blue Ras står det. Vattenmelon. Finns inte heller. Nej. Oh, you want a shirt? You want Celsius? Yeah, Celsius. Yes. Have you tried the Astrovibe? No, I like the grape. We're from Sweden and we want to try every single new. So, Okay. So you're from Sweden visiting here. yeah, exactly. To try out the new flavors. Oh, excellent. Yeah. Men Astrovibe, den här ser ju riktigt nice Ja. ut. Vi köper med lite och testar Ja, lite. ta ett smaktest. I Mustangen. I Mustang. Ja, det är klart. Allting måste ske i Mustang. Grape, det var den han rekommenderade i butiken. Ja, det var det. Här är Raspberry Peach. Okej. Raspberry Peach. Okej. Jag har Galaxy Vibe här. Den var god. Oh!
Det här var ju väldigt trevligt. Strawberry watermelon var den här. Vad smakar det? Och det här var ju flashbacks till vingården i Italien. Var det? Ja, det var det ju. Det hade varit nice. Raspberry. Vad jävla kul. Här har vi... Vad är det då? Den här har jag inte hört talas om. Astro Vibe. Det var den vi såg där inne i butiken. Vad smakar Astro? Blue Raz har du. Boys. En god? Är den bra? Jag tror jag hittar min favorit. Nej, är det det? Jag kollar på rysningar. Nej, det var ju på riktigt jag no joke alltså. Jag har aldrig fått gåshud av en dryck. Inte jag heller, jag tror det var första gången. Jävlar. Blue Raz alltså. Blue Raz. Fan, ska vi inte in och köpa lite mer eller? Mer sådana där. Jag skulle kunna tänka mig att dricka den här hela resan. Ja. Jävlar. Det här är bara den här nya. Och det är nya? Ja. Och det är bara Astro Vibe. Då är vi kittade för resan helt enkelt. Ja, hon i kassan frågade hon bara, you must really like Celsius, don't you? Okej. Jag har med mig byxorna. Jag visste att vi skulle till Florida. Och jag har haft smidit lite planer vid sidan av. Det finns ju ett väldigt unikt gräsland här. Alltså enorma våtmarker som heter Everglades. Everglades. Tråkigt att Jonsson inte är här. Han älskar Everglades. Ja, just det. Det finns ju någon sjuk TikToker. Det är en kille som går runt på natten och joinkar olika Joinks. Hey guys, I'm in the Florida Everglades and I just found a swamp turtle. Jeez, that was a bit dramatic. Where'd you go? Ooh, what do we got here? Yoink. Just a banded water snake giving me a kiss. This American crocodile was just inches from me. Right here we got the classic Burmese python. Where's the 20-footer? I know you know where he is. Jag har nämligen fått tag i en kapten. Kapten Gerald. Och han bor alltså mitt i Florida Everglades. Vi kan övernatta hos honom. Och så kommer han laga middag till oss. Jävlar. Jag håller på Mitt i Everglades? Ja, mitt ute i en stuga bor han. Spännande alltså. Ja. Jag är taggad. Det blir ett vildmarksäventyr. Det känns inte som det när man är mitt här i Florida i city, i Boca Raton där vi är nu. Men Jonas, vad känner du spontant? Alltså man kan ju se alligatorer och framförallt kryp och skit. Det är min värsta nemesis. Alltså det händer ju saker i min kropp som jag inte kan förklara. Jonas hatar skräckadlar alltså. Vad fan är det där? Mannen! Jag börjar ju sprattla och ha mig liksom. Men på något sätt tänker jag med den här resan och tar mig till Everglades så kommer jag kunna komma över min rädsla för... Vad är det som låter? Det var ett kryp, ja. Var det det? Ja, ska vi cabba upp? att Gerald blir väldigt glad om man får ett 12-pack Bud Light. Alltså vi köpte såklart med oss det. Ja. Där är en båt tror jag. Jag tror att för att Gerald, alltså han kör ju såna airboats. Med en stor fläkt på ryggen. Är det han som sitter? Jag hoppas det är han, alltså, för han är riktigt rutinerad. Gerald? Nice to meet you. Nice to meet you. Pontus. Yeah, very nice. You're the Everglades man, so to speak. Yes. You're going to be staying at my place tonight. No, very lovely. We're looking forward to it. We brought some cans of Bud Light. Okay, that helps a little bit. Head on out my place and get a deep fryer going, because I'm going to be cooking some stuff up for you. Oh, really? Some frog legs. Oh, frog legs. And some Oscar's meat. These are invasive fish out here. Okay. Frog legs I got this morning. Okay. I went out frogging last night. Where you? How do you catch the frogs? Well, you'll see. All right. Okay. Interesting. This is a first. I've never been on one of these boats before. Yeah, but it's an airboat. It's what they call it. Airboats, and they're built for the grass. Upplevelse eller? Hittar du den här gubben? Mer räckande här blir det inte. Nej. Jag blev lite nöjd när han snackade om att han har groddben. Ska jag servera det? Alltså, och då måste man vara trevlig och sitta där. Det här känns ju tryggt. Gör det? Spännande upplevelse. Han har inte mer sett krokodiler eller alligatorer precis här. Så de ligger och gömmer sig i vassen. Det är bara milslångt med våtmark och gräs här. Ja. Det är det som är Everglades. Så är det bara kryllar av farliga djur här också. Det älskar du.
och man ser inte skymten av hans stuga ännu. Så att vi ska ju djupare in i Everglades. Det är helt bara... Now you see what the Everglades look like. Yeah. This is what's known as the River of Grass. Yeah, the River of Grass. This is a shallow river. It starts up in Kissimmee and runs all the way down to Miami. Comes from all the lakes up in central Florida. That's how they drain to Florida. This is strictly rainwater. You have the airboat because it's too shallow to have any other kind of boat. Exactly. Yeah. I'm seeing something swimming up here ahead of us. Is that a gator coming to us? Oh, is it? Oh yeah. Could be a turtle, but my eyes are not as good as they used to be. Are the gators dangerous? Only if you stick your hand in the mouth. Yeah. Otherwise, Actually, the gators don't want any more to do with us than we want to do with them. So they're They do not not aggressive. attack people like crocodiles do. In They war. can be anywhere. All it right. could be anywhere. Anywhere. So there could be potentially gators all around us hiding in plain sight now. You see that island up ahead? Yeah. All right. Trees. Way, that's where we're going. All right. Det här är ju sjukt. Jag har ett hus bara mitt här ute. Ja, jävlar. Fan vad häftigt det här är. Tänk att vi får komma hem och se sova över. Jag tycker jag kan tycka det. Jättemysigt det. Well, I've lived here about 13 years full time. Oh, wow. This cabin was started in 1953. Burned down the lightning strike in 2000. Those people were not going to rebuild, so they turned it over to me. I cleaned the that's up. That's what I built. This, I think it's very beautiful. I'm the only one in the entire Everglades that lives off the grid like this. Oh. Okay. Anybody else? Jävlar. Roads there, places. Wheelbarrows and shovels. And that's how it got built, with shovels. Okay. No machinery. Oh, damn. I'm gonna dare say 80% of it by myself alone, even bringing out materials. Titta vilken nice gunga i. Det är bara en bomb. Make yourself at home around here. Can we go in? Nice. Very nice. Yeah, this is so nice. Oh wow. Oh, very nice. It's cool and nice. This is great. Yeah. You had a lot of beds here. 19 beds. 19 beds. Are there other things that could crawl in here? Except I mean, mosquitoes. We wouldn't. You never know what's gonna Never crawl. know. Years ago, when we come to the old cabin, you'd have to check the beds, pull the cover back, see if there's a snake in it. Okay. No, I haven't seen anything like that in a long time. No. Maybe a bug, roach, or something like that. Yeah, I think we might just have a quick check before we go to bed. Put this in the fridge right now and get them to Nu är vi i Merca. Ja, när vi... Åh jävlar. Han har ju med alltså, Donalds keps där bakom. Vi snackar politik tror jag inte. Nej. Men det finns ju andra saker vi kan snacka om också. Jag vet inte, det är så mycket intryck just nu. Ja, det är exakt. Det här är så häftigt. Ja, verkligen. Det känns som man är en film. Ja. Men också för att man kanske, förväntningarna var väl, man visste inte riktigt vad man förväntade sig. Nej, jag fattar, jag visste inte så. Det är nya Jonsson som kommer med. Ja, tydligen. Men väldigt liksom amerikanskt och alltså det man har sett i liten filmer. En bebisalligator? Nej. Oh, that's a little one. Oh, där är också en till. Oh, wow. 2 stycken. De är ju söta. In 13 years, I turned out almost 13,000 live turtles off this island. Oh, damn. Cute one. There's only a few of them. This one here, that's a hard shell. All right. That's called a map turtle. Around there, we can buy a map turtle for $160. $160? You raise them here just to give them a better chance surviving in the wild. Yes, a lot of predators. Yeah. Oh, vad snabb den är. Ja, det har den. Yeah, it's four-wheel drive. Läskigt, de var lite vassa. Kolla in det här land. Många våningar det är. Det är sjukt alltså. Alltså jag fattar att han bor här. Satan alltså. Vart är det vi har hamnat? Det är så här Red Dead Redemption-grej. Det är som en sidequest. Man bara, you wanna join me mobile? Ja, exakt. Man hamnar bara på villovägar. Och sen hamnar man här liksom. Alltså, ja. Det är jävla sjukt.
This is Oscar fillet. Oscar fillet. Oscar fillet, which is a base of fish around here. Okay. And this is the frog legs. That's your frog legs. I'll get them out in the plate here in just a little bit so you can see them. Yeah. Yeah, you just if you need any help with dinner or anything, it's just call No, us. it's a one-man show. Okay, it's a one-man show. Once in a while, I'll let a lady come in here and try her hand at it, but I always regret it. Women are clumsy. They do not know what they're doing. They don't listen, and that just, to tell you the truth, it irritates me. Yeah. I've got things figured out. I know how I'm supposed to go, how it's supposed to operate. They're more efficient. We don't have to clean up their stinking mess where they screw up. No, exactly. You manage on your own, sort of, and you don't want it screwed up. It's like building this cabin. You have to go back and fix what they screwed up. Yeah, They're in my way. It's like a dog. You have to kick it, get out of the way. Yeah. So you have always been handling everything yourself in your life. Yeah. It's much better that way. That way it gets done right the first time you're done. Well, if you make a mistake, you did it. Yeah. Då har vi plockat fram moonshine. Det är ju hembränt alltså. Ja, hembränt. Vad sa han? Apple Mango Moonshine. You know how strong it is? Ja. Jävlar. Det luktar ju whisky typ. Luktar inte så farligt. Ja. Nej. Det luktar ganska gott. Men kan man inte bli blind av riktig moonshine? Kanske. ISIS has spread like cancer. Another mess I inherited. Ooh. That looks very nice. Can you eat them raw? A couple more beer and I'll be eating them raw. Kör salt på. I love deep fried stuff. I see you have a double deep frying pan. It's very nice. This is the venison and the fish. Venison and fish. Okay. Ja, jäklar. Jag älskar ju friterat. Ja, det gör det. Så att, jag uppskattar att allt också är friterat. Alltså, not to the bone liksom. Sen börjar med fisken. Ja. Skål. Ja, det här var bra. Smakar lite chicken nugget nästan. It was good. Yeah, very nice fish. Så tar vi lite kött då. Mört. Smakar viltsmaken är där. Du måste gilla vilt. That's your iguana eggs and python eggs. That's got hot sauce in it. Python eggs. The pickle. That's your python. That's your iguana. Inlagda pytonormsägg och iguanaägg. The big ones are the python. Frog legs also. Okej, ja, men det här är ju alltså Everglades delikatesser. Pytonormsägg. Oj. De här små är iguana. Ser ut som nästan mozzarella-bollar. Men kommer ni också äta det? Känner du mig? Ja, här är ett lite mindre. Ja, Pontus, du måste faktiskt också vara med här. Det ser ut som en potatis. Pontus, du äter ju allt. Ja. Du måste göra det. Jag kan filma. Jag kan testa iguana. Iguana först. Och så testar du python. Eller? Ja. Oh. Hey, it looks like an egg on the inside. Like it's a yellow. Jag provar den här då. Testa det. Du ser. Vad händer där? Oj, Pontus har aldrig gjort det där innan. Jag har aldrig sett Pontus. Det där var ju Kulan-reaktionen. Ja. Det är tårögd alltså. Nej. Det var, alltså om du tänker dig, det är som att äta gummidäck typ. Med liksom en fissmak. Okej, där är thrown off. Gummidäck känns ju ändå ganska trevligt på ett sätt. Jag tror inte jag kan testa ditt ägg. Jo, du måste göra det. Jag kan säga att jag aldrig... Pontus, du har käkat så mycket konstiga saker. Jag har aldrig sett dig på de här... Alltså, vad hade hänt med mig om jag käkade? Det hade varit helt sjukt. Ja. Oj, det luktar ost. En stygg ost. Eller hur? Ja. You like it? Well, it's not a matter of liking or disliking. It's edible. It's nothing you would spit out. It's not gamey. There it is. Yeah. That's what we eat out here. Now you grind it. People ask me, if I eat them. No, it's... I have a party where they do something. Yeah. Deer meat. They go into that. Seafood. Du zonade ut det? Ja, jag zonade ut lite. Nu stod ju Gerald precis framför mig och snackade. Jag känner mig
Tungan av. Jag var verkligen på skarpen då. När det kom till att inte bete mig olämpligt. Men nej, det var sjukt alltså. Det känns bad omen att äta ormägg. Jag är ju hemma hos dem nu liksom. Och så äter jag deras bebisar. Ja, det är inget bra. My doctors are amazed that I'm still in the condition I am because I got leukemia. Oh, really? So how are you doing now? Do you feel... Well, you see what I'm doing. Yeah, you look very sharp, and I mean, you're out on the boats and hunting at night. I jump off the rock down on the boat, no problem. I go there, all that mowing you see, everything out here I do myself. Generators, service, and going and getting fuel. How old are you? 80 years old. 80, wow. I left home around 13, 14 years old, never went back. Okay. I'm in trade, picking watermelon, fruits, veggies, whatever, making a living in the beginning, sleeping in a tractor trailer rig, anyway you can sleep, barn, whatever. I have 4 children. I can't tell you how many grandchildren. I can't tell you how many great-grandchildren. That ain't got nothing to do with me. I didn't do it. I started a family, and it's up to them to continue. Yeah. Have you always preferred being sort of alone? Because you must like the quietness here, right? I've always been a loner. Yeah. I'm a leader. I don't follow any damn way. No. My way or the highway. Yeah. Even out here, they call me the mayor, the president, law enforcement, they rescue artists, you name it. Yeah. I've actually never eaten frog legs before, so this is my first Everglades frog, especially. Oh, yeah, it's chicken. What does chicken taste like? Frog legs. Exactly, it's the reversal, the good old reversal. Ja, men smakar kyckling. Ja. Verkligen ingen dålig smak. Alltså. Nej. Vi tänkte gå ut och kolla om det finns några eyeballs i vattnet här. Där har vi det. Ja. Hur är det något då? Där! Kolla, man ser ju där. Oj! Wow, det hoppar i grejer. Wow, det där var ju någon sjukt. Det var ju någon. Där, kolla. Ja, just det. En liten. Ja. Där är också ett öga. Är det? Det är något som lyser upp i alla fall. Ja. Det är nog två små djur av något slag. Wow, boys. Wow. Nu är det dags att dra. Wow, Chironi. Wow, Chironi. Nu börjar det kännas som att det kryper på hela mig. Alltså. Och bakom dig, Jonas. Nej. Oh, det är en groda dock. Är det? Ja, det är det ju fan. Tänk om ni har käkat den där. Ja, det känns inget bra. Det känns inte alls bra. Ja. Och det är en orm där. Nej, vad fan säger du? Jag får inte göra på det. Jag får inte göra. Det är olagligt. Okej. Fuck yeah. Vad är det där då? Man kanske har... Uff! Nej, nu lyser det i nyllet. Du håller på... Jävlar. Pontus är fan läskig. Ja, Pontus går inte att lita på. Ska vi gå in nu? Ja. Vi går in och lägger oss. Har någon Gonzales? Ja, det är jävligt porrigt det här faktiskt. Du hade kunnat vara en snygg kille som var där i stugan och räddade kvinnor ur The Swamp. Och sen tog du hit dem då och knullade dem. Liksom. Jonas, du får alltid plats här, det vet du. Du vill ju det verkligen. Jag vill gärna skeda. Alltså 2. Jag håller på att reka om nu så att det inte är några ormar i lakanet. Det räcker med att en har tagit sig in. För att det ska vara... Att den ska ha lagt ägg. Jag vet fan om jag kommer få en blund sömn i natt. Kanske ska gå och skeda med dig, Pontus. Skeda Gerald. Om ni får besök i natt, då vet ni, kanske Gerald. Han är fan den manligaste mannen jag någonsin träffat. Han frågade om han hade någon vapen här. Ja, han bara, I have everything. Så sa han att jag har dynamit. Det känns inget tryggt. Men ändå lite nice att vi har dynamit om något till hända. Så man satt ju där som ett litet barn och bara lyssnade på allt han hade att säga. Jävla magisk kväll och middag. Vi säger godnatt härifrån. Som världens enda Evergladare. Godnatt grabbar. Godnatt. Sleep tight. God morgon. God morgon. Shit. Jag klarade natten. Det känns så jävla skönt. Jag tror inte att något jag har hoppat på mig.
Men jag har varit rädd alltså. Då kommer han. Nu är det dags för nästa äventyr faktiskt. Ja. Vi har fått tag i en ytterligare kapten här. Captain Bill, som vi ska ut djupare i Everglades med. Och jaga alligatorer. Ja, precis. Hello Bill! Morning. Morning. Yeah, we're doing great. See that sunrise? Yeah, it's beautiful. Oh my gosh. Nice airboat. Oh, thank you. Yeah, you can see Captain Gerald. It's kind of like an addiction. Yeah. Morning. Hey, I'm Bill. Morning. Jonas, nice to meet you. Nice to meet you. William. Did you have some frog legs? Yes. Och som python eggs and iguana eggs. So he really gave you the full experience. Yeah, he did. Oh man, that's awesome. Yeah, Gerald is a special guy. He's been a dear friend of mine for, gosh, many years. He's ready to rock and roll. Yeah. I saw some gators on the way out, like right now, prime time, man. Ooh, all right. Let's get going. Get bouncing. Where are you guys from? From Sweden? Yes. Yeah, Sweden. Okay. Well, my grandma says I'm Swedish, so I guess. Okay. All right. You guys were curious to this. This is an airplane crash. This was a twin-engine small aircraft that crashed here back in the 90s. We've had a lot of little planes scattered throughout the Everglades. Yeah. You were there the whole time. Ja. Det var precis en alligator som hoppade, alltså jag såg vitan. Ja, ett stort plats där vi ska se han. Stor jakt. Ja, det är till vänster här som han rör sig. Det känns ju omöjligt att se dem i det här, för det är så jävla mycket gräs och grejer. Ja, precis. Gator, 12 o'clock, right in the trail. 10 meters. Going to the right. Right. He has a nice tail on him. He's just to the yeah? right. Look in the grass, right down by your feet. He's very close here? Yes, very close. Very close. Is it a big one? The tail looked very nice. Yes, it did. Mm-hmm. How long do they usually get? Male gators ranging up to about 4 meters. And females, roughly, they can get up to about 3 meters or so. Oh, damn. Yeah, scientists say they've been around for 240 million years. So they know how to survive and adapt. We're gonna see a female alligator nest with mama. So we're gonna approach very slowly and get eyes on mama. We don't want to get too close, we want to be respectful. Yeah, det är mamma alligator. She's about 2 meters long. Okay. We stop the boat. Her hiss very loudly. Yeah. She's protective. She can't jump into the boat, right? No, she could. She could? She could. Right. Absolutely. I see mama, so I'll pull up a little closer. She's on the other side of that nest. Right. Oh, I see it. Just about a foot there. Där ligger hon, ja. Mother will be very protective. She might come around the side of this nest here, and I'm going to pull off to the left if I do. Så man kan ju se den här lilla kullen här. Det har ju mamman byggt, och så har hon lagt äggen i den här bollen. och sen ligger de där och liksom hatchas av värme från solen. Det är läskigt att veta att de kan hoppa upp på båtjäveln. Och börja bara gnaga efter den. From 0 to 20. Like that. The thing is, understanding these animals, they will give you audio cues, visual cues. They will hiss. They will pop their jaws. Jag kommer flyga i vattnet om den rör sig mot båten. Det är ganska lugnt, men det är en mördarmaskin det där. Is it a big one? Yeah, probably about 3 meters. 3 meters? It just sits there. Jäklar. Ja, kolla vad sjukt. Den ligger bara där och chillar. Ja. De är väldigt bigger. Vi har en alligator. Nej, det är att man ska hoppa in i båten. No, it's a big one. Yeah. That could swallow a deer.
Yeah, we definitely could take a deer down for sure. Det ser verkligen ut som en dinosaurie. Ja, det är ju som en dinosaurie. Ja. En pansardinosaurie. Ja. Sjukt att se det ute i det vilda, i deras naturliga habitat. Ja grabbar, då går vi in på Popeyes och trycker den snabbt så in i helvete. Hello. We're going fishing. My name's Austin. I'll be helping you guys out today. We have Captain Steve there. Nu fick vi här i Fort Lauderdale, längs med hela kusten egentligen, är det ju väldigt populärt med deep sea fishing. Ja. Ska man fiska någonstans i världen, då ska man fan fiska här. Och vi har ju en liten grej av att när vi har varit och fiskat och filmat, då har vi inte fått några fiskar. Nej, det blev ingen fisklycka den här gången. Det blir ingen fisk verkar som. Den i alla fall. Så att det här får vi bära eller brista. Ja, alltså får vi inte fiska nu, då lägger vi ner. Ja, då lägger vi ner helt och hållet. Vi gör ett sista försök. Ja. Om lyckan vänder, då jävlar. Det här är vår sista video. Det är ju så här Florida är uppbyggt liksom. Det är kanaler här och där och så har man sin båt och mycket fiske. Det är det som är kulturen. Och stora jävla bjässbåtar. Rika jävla amerikaner. You guys ready to go fishing? Yes, all right. ready. Vi har ju såklart med oss Astrovide på resan. Och jag ser här, det är en väldigt fin kylbox. Så det är bara cool it out. Det där är grymt. Alltså, de kalla och goda sen när vi får vår första fisk. Vi firar första fångsten med en fisk, eller en astro. En astro. This is what we were catching earlier. It's called bonitas. It's a type of tuna that we catch in on the reef there. They've been biting really well. Så där jag fångar. De är helt sjuka. Det är så mycket muskler i de rackarna. Så det är som att dra upp en jävla haj när man drar dem. You use these to get bigger fish. Yes. Yeah, so that's the bait. We call this a chum block. This is basically ground up fish. When I put this into the water, it melts and makes a nice scent trail behind the boat. And then the bait fish that we're looking for swim up behind the boat, and then that's when we catch them. Man kan se redan här på typ 2 minuter så är det ett helt fiskstim som jagar den här lilla påsen med fryst fisk. As soon as he starts running, you close it. Okay. Oh, I got it. Men kulan! Kom igen kulan! Jävlar, du har ju en rackare där ja. Nu förlorar vi vår fisk och skoterkanalen! Oj! Yes. There we go! Jävlar, det gick först ju. This is called a blue runner. Jävlar, det gick ju skitfort. Ja. Det är så här man ska fiska ju. Nej, jo då! Det var busigt. Där. Okej, men det var nära. Jag kände trycket av en fisk. Ja, det är nice. Det är bra Jonas. Det händer grejer i alla fall. Jag har aldrig varit med om att det går så snabbt att fiska. Yes! Oj! Jamman! Jävlar, vi är uppe i 4 fiskar redan. Vi måste hålla räkningen alltså. Så vi behöver den här storleken tydligen för att kunna få de större fiskarna. Ja, vi har lagt ut betebär som rullar efter båten här. Så ska vi åka runt och se om vi får någon napp. Kommer ni rycka till i något av spön och då gäller det att hoppa på och börja veva. Du smällde det ganska omgående. Då har vi 2 fiskar här på... Veva ner. Det är tungt. Jag vet inte. Jo, nu är det någon... Det är en bus. Det är en bamsebusing på den här. Blue runner. Blue runner! Yay! Oh, nice! Ja, jag håller bara på att kämpa på här. Jag vet inte vad det är jag har på kroken. Han sa ju, kaptenen sa att det var en bil. Han sa det? Ja. Jävlar. Där har vi den. Blue runner. Ja, just det. Blue runner. Det var inte stort. Nej, men det kändes mycket större. I min hjärna var den avstor. Saw a barracuda following the blood. Barracuda? Vad sa du? Var det hur fan är stor är en barracuda? De kan vara så här, men de är ganska små. Alltså de är inte så tjocka. Så fort den där böjer sig, då jävlar. Då har vi förmodligen en bamsebusing. Jävlar! Vi körde precis ner ett bete här och jag har redan behövt jobba här. Nej. Oh jäk! Kolla vad den böjer sig. Is this good enough to... Is it gonna break the spö? No. Och det här är nog monster. Det här är större än vad vi någonsin har. Den håller på att vibrera och det är som att bänka 100 kilo det här. Jag är nyfiken på att se vad som väntar här på andra sidan. Jag måste trötta ut den på något sätt. Okej, det där är stor rackare alltså. Min tugg, Alltså Jonas spänner sig. Jag kör full force alltså. Jag vet inte. Är det så? Ja.
Jävlar vad den håller på att busa. Kolla spöt. Jag är glad att han tog över, fan det var hur jobbigt som helst. Jag är helt gassed out. Alltså. Kolla spöt, man vill inte se ett spöt sådär. This is a big fish, Dad. Yeah. Yeah. Give me a try. Du har det här, kulan. Ja då, där har vi. Nice and easy, just real. Nu stannar den så. Fan, vad är det här vi har fångat? Nu kommer den. Vad i helvete? What the fuck? Wow! Fått en haj, brorsan! Shark. Det var shark! Haj! Vilken liten haj då? Barracuda! Huge barracuda, man. Jävlar, vilken bamsebusing! Den här är stor alltså. Jävlar vad stor barracuda. It's the biggest barracuda I think I've ever caught. Det där är helt sjukt barracuda alltså. Oh my God. Dude, that's fucking huge! Wow! Oh my God! That's a big one, right? That is the biggest barracuda I've ever seen. Way. Oh, damn! Yes. I've ever seen. Dude, that thing is 60 pounds. What? Alltså barracudas brukar vara så här och jättesmala. Jag sa ju det, de brukar vara så smala. Den här är Det är gammel barracudan det där ju. Wow. Satan. I've caught so many barracudas that is the biggest one I've ever caught. Look at those two. Det ser ut som människotänder fast lite vassare. 55 inches. 5 inches. Alltså, vi sänkte bara ner spöt i botten, vevade upp 4 gånger och så direkt högg den. Look at someone else's hook. Someone else. Oh, wow. Someone else's back. Yeah. Yeah. Good catch, boys. Oj jävlar. Ja, jäklar. Alltså jag stod ju där och han gav över spöt till mig direkt. Och vad vägde den? 30 kilo sa han. 60 pounds hörde jag något. Jävlar. Ja, there it is. Ja. Jävlar vad snabb den är. Woo! Oh, it's a tuna. Blackfin. Yes, it is. Yeah. Oh, wow. Pretty big though. Oh yeah. Tuna. Ska du hålla i den? Nej, det tror jag kan inte göra det. Yeah. No. I cannot. Nej, det går inte. Du måste visa upp din fångst. Jag är imponerad över att man plockar upp den här. This is a big barracuda, and the first one doubled it. Yeah. Man ska hålla i den där jävla monstret. Oh, there we go. Right there, Lance. Ja. Här har vi förtjänat det. Oh, den är iskall också. Ja, kolla in den här rackaren alltså. Jävlar vad trevligt. Den här smaken, alltså, den fortsätter ju att ge och ge. Det fortsätter leverera alltså. Ja. De snackar ju om det största barracudan de har sett. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Och de har fiskebarracuda, han sa det över 1000 gånger. Det hade varit en perfekt bild att ha på Tinder om man hade blivit singel. Jag tror inte det funkar. Går hem på Tinder, alltså fiskebilder. Nej, lyssna inte på Jonas. Jag ska inte ha fiskebilder på Tinder. Jag har hört att man ska ha fiskebild om man har Tinder. Ja, det är bästa tipset för alla singlar där ute. All right. Nu får vi se, det här är spännande. Jag är nervös. Ja, jag med. Det här är ju Celsius huvudkvarter. Ja, jag vet inte, det är du som har på att rodda till det här nu. Men vi har en rolig idé, alltså, och det är ju att vi ska få med den här rackaren alltså hela vägen hem till svenska hyllan. Ja, exakt. Det bästa jag tänker i alla fall är att vi går upp här till huvudkontoret och bara försöker alltså, ärligt säga hur mycket vi tycker om Astrovibe och säga can we take it home to Sweden? Förstår du? Jag vet att det är en av de höga cheferna på platsen som jag tror kan få det här att hända. Vilken entré alltså. Ja, här var det maffigt. Nu är vi i hjärtat av operationen alltså. Men vem ska vi träffa nu då? Jag vet inte riktigt. Det var någon... Good afternoon. Hello. Welcome. I'm Jonas. Jonas, Rudy. Good to meet you. William. William, good to meet you. We have a pitch. A pitch? An idea, yeah. Okay. Proposition basically. We found this flavor, the Astro Vibe. Fantastic. Yeah, it's very good. This doesn't exist in Sweden. Really? Where we're from. Okay. Tell me. Jonas, take it away. The thing is, we want to take this home back to Sweden. Get it to the Swedish people.
Fantastic. Do you think it's possible to get it? I'm not sure right now, but I can make some phone calls for sure. Yeah, that would be perfect. Yeah, Nice. absolutely. Yeah, some phone calls and then might get it. Well, let's not get ahead of ourselves. Okay, no. we still got a few hurdles to jump. So You take care now. take care now. Yeah. Do the calls and Absolutely. I'm take about it to home. make a call right now. Take care now. Bye bye, gentlemen. Men såg du handskaket eller? Det var perfekt. Ja, men det var bra att vi tränade innan. Helt perfekt gick det. Ja. Då får vi hoppas då att vi får hem Astro. Ja, verkligen. Wow, det här stället ser... Det ser ut som ett dine. Ja, det är riktigt som klassisk amerikansk. Ja, det är Man det. sitter i bås, eller hur? Den måste vi testa. Ja. Har det gått med lite käk nu? Thank you. Well, are you busy? Det är en sån här klassisk amerikansk diner som man ser i filmer. Ja, den här lädret. Det har man ju sett förr. Det är ju en ganska avancerad meny här ju. Men det är lite som amerikansk husman, alltså på sådana här diners, tänker jag. Men det finns så många scener när folk sätter sig alltså i filmer i sådana diners, beställer de in en American pie och en kaffe. Liksom. Ja, exakt. Startar morgonen. Du var inte pumpkin pie då? Nej, exakt. Så, det är det jag tänker. Att någon ska komma fram och fråga mig det snart. Den har jag redan ställt in mig på att testa. Bodybuilder, så är det 6 egg whites, choice of fillings, 3 stycken, side of fruits. Det är inte dåligt. Är man en bodybuilder och går förbi här, då finns det ju verkligen en meny. Very nice. Thank you. Det ser gött ut ju. Jag har fått in friterad fläskkotlett här. Det var ju trevligt faktiskt. Det här är ju amerikansk husman. Det är den här färgpaletten. Påminner lite om den brittiska på ett sätt. Att det är ganska färglöst. Det är bite into the pork shop. Vänta, jag ska bara säga exakt nu vad som kommer hända med Jonas. Det kan man ta så här så. Ja. Ja, exakt. Det finns två olika alternativ. Ja. Det var lite djupare av den här gången. Det var gott. Jag gillar att den är friterad själva fläskkotletten. En liten stek då. Ja. Det var gott. Det var bra stek. Det här var ju den de var känd för. Så den var väldigt juicy och crispy. Bra mix mellan de konsistenserna. Ja, den var bra. Verkligen. Och de här var bra. Det är sötpotatispommes, men extremt crispy. Det är ganska svårt att få med sötpotatis. Du och jag startade en diner. Du, jag och Jonsson som inte är här. Han hade hoppat på konceptet direkt. Han har ju jobbat ute på golvet, Jonsson. Du hade jobbat i baren. Han skulle vara snackisen. Kom in. Han är indragaren. Jag står och friterar pork chops inne i köket. Fritösansvarig. Ja, exakt. Nu kommer apple pie. Ja, very nice. Jag vill se det sitta här, käka din apple pie och dricka en kopp kaffe. Ja, det är en klassisk scen. Jag känner att jag är polis då också. Ja. Så jag har scrap bubble. Ja, concealed carry. Ja, exakt. Ja. I början av 90-talet blev det väldigt populärt att ha exotiska husdjur längs med kusten i södra Florida. Pytonormar från Sydostasien blev trendiga för sina unika färger och mönster. Ungefär 100 000 pytonormar importerades till USA på 90-talet. Men sensommaren i augusti 1992 chockades södra Florida av den plötsligt insvepande orkanen Andrew. Orkanen förstörde allt i sin väg och var för sin tid den dyraste naturkatastrofen någonsin i USAs historia. I förödelsen rymde också pytonormarna från sina terrarium ut i det fria och orkanen blev startskottet för den invasiva burmesiska pytonormen att etablera sig i Everglades ekosystem, där de saknar naturliga fiender. Deras närvaro har orsakat en ekologisk kollaps genom att drastiskt minska populationer av andra djurarter eftersom att pytonormen äter allt i sin väg. Och för att hantera detta har myndigheter infört åtgärder som Python Bounty Hunters. Man får helt enkelt betalt för att fånga och avliva burmesiska pytonormar. Och nu har vi blivit inbjudna av vår guide Bill att följa med på en pytonjakt mitt i natten djupt inne i Everglades. Hello. How you doing, man? My wife Tiffany. Hello. Nice to meet you. Pontus, nice to meet you. Yeah, I have no idea what to expect at all.
So this is gonna be a ride. I didn't even know we were gonna be on a car. Oh yeah. This is gonna be comfortable this evening, but it's gonna be a long night. We want to make this happen. I've hunted my whole life. Like I said, I lived overseas. I have never hunted anything so hard, but it happens at the most random time. Okay. And where we are, these are where the world records are caught. Right here, a little over 6 meters. 6 meters. Roughly. Yeah. You're talking a 20-year-old snake. We've caught right there. We've caught literally right there. Fuck, man, I'm scared. You can't point like that. It's dark. You don't see anything here. It will strangle you, and then it will swallow you whole. Okay, so it could swallow me if the big one is. Hey, you guys are about that right size. I'm the perfect size. I'm like a bit som en liten hjort liksom. I built this myself. You built it? Every single piece of this. I built and designed and engineered myself. We see a snake and I call python, she's gonna stop. And we boom! We get out of the truck quickly, move nice and smooth. Okay. Det är en riktig monster, almost a monster truck this one. Yeah, it's huge. Ja, nu står vi bara på en stor jävla trupp och bara ska jaga anakonda liksom. Ja, mitt i Florida och precis bredvid Everglades. Liksom. Jag har i alla fall aldrig gjort något liknande. Nej, jag visste inte ens att det här existerade, att han var en grej. Men det är typ ingen grej, han har byggt den här själv. Alltså, han är pionjär i det här tror jag. Let's just go drive around as teenagers and look for them. Yeah. You know, with shotguns. Okay, with shotguns, yeah. Yeah, it's America, we got a lot of guns here. Yeah. But like, will you ever get rid of it? No. Or it's here to stay forever? There's no possible way. Because it spreads so fast, or like lays too many eggs. Or... So many eggs, and I think we're now finding up to 120 eggs. Oh, per pregnancy. If it's a large female. Clear on left, clear on right. And shooters. Spindlar kommer före ormar för mig. Men annars är det värsta jag vet. Liksom. Ja, ormar är absolut topp efter för mig. Alltså. Det är så mycket speciella ljud. Grodor och... Ja, det är alla möjliga konstiga djur som... Alla som vi ätit. Ja, shit fan, jag har ju ätit allt som finns i den här skogen. Ja, för fan, jag förtjänar ju att ge igen på mig. Alltså. Ja, verkligen. I saw something fast. It wasn't a snake, Go back 5, love. But it went into the bushes. Like, nej, jag såg något bara som rasslade rakt in i buskarna här. Jag vet inte exakt vad det var. Det rörde sig alltså i ljusets hastighet. Man hörde det också. Hörde du inte hur du plötsligt? Ja. Och han bara steppar runt. Little game trail. Och ifall vi fångar en python, då måste man enligt lag döda den. Är ni redo på det? Nej, det är det jag tänker. Alltså, har man bollarna för att döda alltså, det är samma sak med att äta bebisarna. Ja, men du har ju redan käkat bebisarna, så jag tror att du får nog ta döda också. Alltså. Kanske bara kör. Jag vet inte riktigt hur jag ska döda den i sådana fall. Med munnen? Med munnen? Snake? No. It was rubber. Yeah. Ja, men jag förstår. Alltså, man rycker ju till när man ser. Mycket här kan ju se ut som en orm. Det är rubber. Oh shit. That was huge. Yeah, I got the adrenaline there. That's okay. Inga snakes yet. Men vi jagar på helt enkelt. Första ormen. Ja, där har vi en liten... Perfect right there. Oh, jäklar, du rasslar den iväg där. Yes, they are. Any luck? Nothing. Anything with you guys? Just natives. Yeah? Man, real slow so like an far. hour ago, but nothing. Snakey, snakey, snakey. Snakey, snakey, snakey. Var är du lilla snakey? Snakey-gubben. Snakey-gubben, det är mat. I like that. Snaky go bam. Not gubben, it's Like bang, no. No, gubben, it's like... Old man. Old man, yeah. Oh. Snaky old man. I think I'm like, let's Snaky, we're gonna shoot the Snakey. Ja, det börjar ta fest här, våra sånger. Försöker man hålla sig pigg och redo och alert för att se ormarna. Så att sånger och skitsnack är ju det som gäller. Så det är det vi håller på med här uppe på jeepen. Här har vi tydligen världens minsta postkontor i hela USA. Världens minsta i USA. Ja. Sa jag det? Ja. Shit, klockan är mycket alltså. Sorry. Nej, men världens minsta i USA helt enkelt. Och för att imponera på grabben så har jag börjat röka också.
Vi står här och snackar vapen och röker cigg. Alltså. Det är asnice. Jag känner inte igen dig längre. Nej, verkligen. Jag tror jag aldrig sett dig röka. En swamp puppy. Ja, jävlar. Det ser ju söt ut härifrån. Det ser ut som att han ler. Då var det dags för en liten energipaus då, gubbar. Astro. Vibe. Så ja, nu kommer jag kunna jaga orm hela natten. What is that? Python? That's a water moccasin. Water moccasin. Back up. It has been run over, I think. He's dead. Poor guy. Oh. Broke his back. Oh shit. That's a very large cottonmouth. Was it a cut? It was a cottonmouth. Yeah. Det är en av de absolut giftigaste som finns i hela. Det är som är samma som rattlesnake. Så det är det? I gift. Their venom is hemotoxic, like a rattlesnake. Will you survive? Yeah, but you could have a severe injury. Look, Dad, a dinosaur. Got it? You okay? Need the first aid kit. Oh shit. Yeah, that's good. Okay, then we see each other quite soon then. Yeah, nice man. Okay, goodbye. Jag snackade med Bill precis. Ja. Och Måndag. han är tillbaks hemma nu, men alltså, han var på akuten med 7:00 i morse. Va? Jävlar. Ja. Alltså behövde sy. Och han skickade bilder på, alltså jag tror inte vi kan visa det för att det ser brutalt ut. Alltså det är liksom ett rejält köttsår på den här sidan av låret. Men han bjöd in oss hem till sig. Frågade om vi ville komma förbi. Så vi drog och mötte upp Bill innan vi drog till flygplatsen och såg till så att allt var bra med honom. Vilket äventyr vi har haft. Och att vi fick möjligheten att övernatta hos Gerald och frossa i grodlor och pytonägg. Fånga barracuda för första gången. Ja, det är nog det här de menar med den amerikanska drömmen.